Ja, god morgon allihop. Vi skulle prata om att kommunicera idag. Det är väl så här man kommunicerar numera. Jag åker inte tunnelbana så ofta, men när jag gjorde det senast, och då roade jag mig med att titta runt omkring den här vagnen jag satt i då. Och det var 15 personer där. 14 av dem tittade i sin mobil. Ja, och sen, ja, jag gjorde inte det. Ja. Nej, men det är så det är tydligen. Okej. Så vi ska börja med att bara läsa några korta texter här. Jag börjar med ett utdrag från John W. Kims tal från februari 1985. Ska vi se om det funkar. En sak är säker, himmelriket borde vara en värld som är centrerad på Gud, där vi hela tiden känner Guds närvaro. Dessutom borde mänskliga relationer vara mycket bättre än det som vi upplever här och nu. Goda relationer borde existera mellan människor. Vi har aldrig varit i den andliga världen, men vi hör att människorna där kommunicerar utan att tala. Enbart genom att känna varandras hjärtan. Det är en värld av intuition. Detta är vad folk säger om den andliga världen. Genom detta kan vi förstå att himmelriket är en värld av intuition, där vi kan förstå andra snabbt och enkelt. Människans intuition borde vara högt utvecklad så att vi kan förstå varandra utan en massa prat. Vetenskapsmän säger att energi strålar ut från människan. Det går att mäta med en viss typ av mätinstrument. Du vet när någon närmar sig dig utan att se eller höra den. Du kan känna det. Någon slags energi kommer från människan. Om människan inte hade fallit utan hade fortsatt att helt och fullt utveckla sina andliga sinnen, skulle hon kunnat känna dessa vibrationer och därmed förstå andra bättre. På grund av fallet kunde människans ande inte nå fullkomlighet, och vår förståelse och intuition är inte väl utvecklad. Detta är en orsak till att det är svårt att ha ett bra givande och tagande i den fallna världen. Och sen från principerna. Därför existerar ingen skapad varelse oberoende, utan är skapad att existera i ömsesidiga förhållanden. Givande och tagandet finns inte bara för att subjekt och objekt ska kunna uppfylla sina individuella syften, utan för det högre syftet att förena alla ting. Det slutgiltiga syftet med givande och tagandet är att förena subjekt och objekt och utveckla dem till en större och högre dimension för att uppnå lycka. Så den här månaden då har vi satt upp ett tema som är relationer. Och det är väldigt relevant för oss i Familjefederationen. En av fars och principernas viktigaste bidrag till mänskligheten skulle jag säga är synen på familj och relationer. Varför? Ja, helt enkelt för att man har förmått att beskriva ett ideal och våga lägga ribban väldigt högt när det gäller familjerelationerna. Det vill säga man tar familjen och familjerelationer, det som ger oss identitet som människor, på största allvar. Och om man inte har den inställningen skulle jag säga att risken är uppenbar att man inte kommer att lyckas. Jag ska återkomma till det senare då. Och vi ska tala om kommunikation då, som är en väldigt grundläggande beståndsdel i alla slags relationer. Och som vi hörde här i de inledande texterna så kan ju kommunikation vara både andlig och fysisk. Man kan uppleva hur människor är genom
hur de beter sig, deras kroppsspråk, kanske deras kläder på olika sätt. Men här kommer vi huvudsakligen att tala om verbal kommunikation, alltså när vi pratar med varandra. Och ja, här och nu så delar vi ju en stor mängd av information under en kort tid, kanske 45 minuter här. Så det är en massa information. Och frågan är hur mycket kommer vi ihåg av det efteråt? Tror ni? 5%. 5? Kan jag få flera bud? 20. Enligt forskning då så är svaret 7%. Ja. Det är ju inte så imponerande. Och inte så väldigt upplyftande heller då. Men det beskriver en del av de problem som finns med kommunikation. Och man kan ju fråga sig, varför kan vi inte ta emot mer än 7% i så fall? Det kan man ju fråga sig. Så återkommer till det. Och ja, när vi ibland så gräver vi i minnet sådär och någon frågar någonting och då säger man så här ofta. Ja, om jag minns rätt, säger man. Det är ett litet talespråk, va? Eller att man säger, om jag inte minns fel. Ja. Problemet är ju ofta vi minns fel. Det är liksom verkligheten, va? För det här är svårt alltså. Och minnet är rätt bedrägligt faktiskt. Dessutom är det väldigt svårt alltså att när vi säger 7%, det betyder om man inte tar några anteckningar. Va? Om man bara försöker liksom och, ja. Det är inte så många som tar anteckningar här så att då blir det så. Också, jag googlade lite på det här. Jag hittade en docent i psykologi där som hade gjort forskning kring hur mycket vi minns av samtal. Och då pratar vi om samtal när man direkt samtalar med någon. Och då skrev han så här om det. Allmänt är det så att en stor del av de olika teman som ett samtal berör glöms bort. Även när vi försöker minnas dem omedelbart efter samtalen glömmer vi hälften eller mer. Ordagrann återgivning av meningar förekommer nästan aldrig. Vi överdriver, förvränger samt lägger till sånt som aldrig har sagts. Vi förväxlar personer och källor och vi tenderar att minnas bäst det som sägs i början av ett samtal. En studie visar att ju aktivare vi är i samtalet, desto flera felaktiga hågkomster har vi. Kanske är vi för koncentrerade på det vi ska säga för att minnas. Och det här liksom beskriver ju då, ja, man tänker sig ett samtal mellan 2 eller 3 eller 4 människor kanske. Inte kanske i en sån här uppställning, men ändå liksom, vi förstår liksom att det här inte är lätt, va? Och jag tror att om ni till exempel försöker att ta anteckningar nu när jag pratar så kommer ni aldrig hinna med, va? Eller hur? Och då skriver man stödord eller vet ni sådär. Och sen ska man fylla i efteråt, va? Och då blir det ju fel. Så att kommunikation är komplicerat. Och vi är alla delaktiga i kommunikation på något sätt. En del kanske mer än andra. Man tänker sig lärare till exempel. Tim, who is a teacher, he has to communicate every day. Till exempel. Och det är ju viktigt med den kommunikationen naturligtvis. Ja, och naturligtvis så från principernas utgångspunkt så pratar vi då om givande och tagande som är en av de mest grundläggande principerna som finns i universum, kanske den mest grundläggande. Gud skapade allt genom att investera 100% av sig själv i sin skapelse.
Och mänsklighetens problem startade sen vid syndafallet när det här utbytet liksom gick fel. Lucifer vände på den här principen av givande och tagande och tog först. Så enligt den förståelsen så förstår vi att ärkeängeln blev självcentrerad och skapade en slags falsk princip där han ville ta först och ge sen. Och det börjar liksom i tanken. Så självcentrering ur den aspekten, vi försöker att förstå det innebär att man ser till sitt eget bästa utan att kunna förstå eller sätta sig in i vad andra människor upplever. Och det här är nog en ganska typisk situation som uppstår, som gör att människor går skilda vägar. Att man har svårt att leva tillsammans. Vi kan helt enkelt inte förstå varandra. Hur mycket vi än pratar. Faktiskt. Och det här problemet blir då ännu större när män och kvinnor ska leva tillsammans. Exempelvis i ett äktenskap. Samtidigt som man dras till varandra så finns det också stora olikheter. Två liksom skilda världar, två olika hjärnor som gör att det är väldigt lätt att missförstå varandra. Så av den anledningen så är det ännu viktigare att kommunicera med varandra. För att ta bort de här missförstånden och se till att man talar så att säga samma språk. Man kommer, men kvinnor är olika, man kommer ofta kanske från olika kulturer, olika familjekulturer. Det är liksom en helt egen andakt som vi kommer att ta upp senare den här månaden. Och det här sker ju inte då automatiskt så att säga. Det kräver en ansträngning, det kräver vissa verktyg, utbildning som ofta inte finns. Man utbildar sig till allting men inte i hur man ska leva tillsammans egentligen. Utan det är någonting man plockar upp på vägen så att säga. Var och en tar med sig sina egna erfarenheter från sin egen familj. Och ett exempel då på de här svårigheterna att kommunicera och leva tillsammans är ju skilsmässor. Som ju har ökat väldigt mycket om man ser det över tid. Det har säkert varit besvärligt med samlevnad i alla tider då. Men förr i tiden när det var fattigare då var det ofta liksom mer ett ekonomiskt avtal mellan makar då. Man var tvungen att bo tillsammans för att överleva helt enkelt. Men sen har ju det här förändrats då. Och när Sverige och andra länder också har blivit mer välmående, då har ju det här, ja, jag tänker inte gå in på alla detaljer här, men om man tittar på utvecklingen av skilsmässor i Sverige då, bara om man tittar på det här. Ja, här sitter de tillsammans då va. Så säger de, vi kan åtminstone vara överens om att vi har en konflikt. Och säger hon, nej, det är hon inte överens om. Det är allvarligt. Men ni ser skilsmässor i Sverige då, och då ser vi slutet av 1800-talet, då fanns det ju nästan inte. Det var ju liksom... Och sen har det ju då gått upp och den stora skillnaden då kommer efter, ja, man kan säga efter kriget i stort sett, så då börjar det ju liksom och jag minns själv, när jag själv tänker tillbaka, jag växte upp på 50-talet, försöker jag minnas några familjer där barn, alltså mina kompisar, bara levde med en förälder och det fanns ju i stort sett inte. Jag minns en. Det var allt. Det var väldigt extremt ovanligt faktiskt. Så det är liksom, ja, från 70-talet och framåt, och sen har det egentligen inte förändrats i stort sett. Alltså det ligger mellan 20-25 000 skilsmässor per år va? Och ja, så har det varit va? Och så är det fortfarande. Och det visar ju just det här. Och själv kommer jag ihåg det här att jag såg ju på mina kompisar på 70-talet hur svårt de hade, även de försökte hålla relationer, hur svårt det var. Och det var ju en anledning till att jag var intresserad av familjefederationen. För att här såg jag ju människor som försökte. Man hade en idé, man hade ett ideal. Och man försökte seriöst att komma till rätta med det här. Och då kan vi ju förstå det att just bristande kommunikation är en av de
mest bidragande orsakerna till det här. Ja. Och det här utbytet då, det här givande och tagande skapar ju energi, och då är det ju viktigt att vi får ett bra utbyte så det blir en god energi. Och problemet blir ju när det går åt andra hållet så att det istället blir en negativ energi. Så då liksom det blir irriterat. Ja, det blir jobbigt. Det blir relationen jobbig på olika sätt. Och den här negativa energin, ibland kan man nästan ta på den. Det är liksom, man ser den ju inte, men det är så att det går att ta på den. Svårt att prata, va? Svårt att... Ja. I vissa lägen kanske man inte ens kan vara kvar i rummet, man bara går därifrån. För att det blir för jobbigt. Har ni varit med om det? Och då behöver man ju liksom bli tydlig då behöver man ju prata. Och ibland behöver man också skriva ner. Va? Alltså, på papper verkligen. Det gör man ju då när det gäller viktiga avtal och sådär. Men även i mänskliga relationer så skulle man säkert tjäna på det. Att skriva ner vad man upplever, vad man känner eller vad man kommer överens om. Så den här konsten att kommunicera, det är ju verkligen en konst på många sätt. Och den är väldigt avgörande. Eftersom det finns så många skillnader mellan människor så är det här så otroligt avgörande. Hur vi ska kunna kunna gå vidare och utvecklas. Och det är viktigt att man kan uttrycka sig och bli förstådd. Och det är ett behov som alla människor har. Så vi pratar lite om effektiv kommunikation. Och då finns det ju ett budskap. Och det finns någon som säger det här budskapet och någon som lyssnar. Och då gäller det ju att både den som talar och den som lyssnar anstränger sig lite grann. Att man tänker på den andra så att säga. Det här är ju problemet, och vi pratar om det här med självcentreringen, då man går mer in i sig själv. Då ser man inte den andra. Om jag ska prata till er här, då måste jag ju tänka innan. Vilka är det som är här? Var befinner sig de här människorna? Hur mycket kan de förstå egentligen? Om jag pratar här och ni är här, då liksom, det funkar ju inte. Det är samma sak som om Tim pratar i skolan. Han måste ju anpassa sig till sina elever. Om han inte gör det, då hjälper det inte så mycket. Så det är ju liksom skulle ju vara den här... Så man kan säga att man vill utveckla, vi pratar ju ofta om relationer kanske mellan män och kvinnor i ett äktenskap, i en relation. Så behöver man ju lyssna till varandra. Man behöver liksom få reda på den andres upplevelser. Vad de tänker, vad de känner och vilka önskemål de har. Så det är viktigt att tala och berätta för varandra om tankar och känslor. Och tala till exempel om känslor, det kanske inte kommer naturligt alla gånger. Det finns barriärer eller murar som gör att det är svårt ibland att uttrycka saker. Man kanske har växt upp i en familj där det var en slags tystnadskultur. Va? Man pratar inte om vissa saker, man bara lägger locket på. Det här ska vi inte prata om. Och sen, om man sen går vidare då och startar en egen relation, då kanske det är väldigt svårt att kunna ta upp och prata om olika saker. Man har fått liksom negativa mönster med sig. Och då krävs det mod för att liksom kunna bryta igenom det här. Och det kan även vara svårt att känna igen sina känslor, vad man känner egentligen. Ja, så att för att återgå då till att när man pratar då, så är det ju viktigt att den som lyssnar verkligen kan förstå. Så jag skulle säga så här. Vad vi än säger så är det helt avgörande att den som lyssnar kan förstå vad vi uttrycker.
Annars talar vi för, citerat, döva öron. Det finns det uttrycket på svenska i alla fall. Prata för döva öron. Så man kan prata, men det är ingen som förstår vad du säger i alla fall. Och det finns ju flera anledningar till det. Det finns ju flera anledningar till att det är svårt att lyssna. Ja, det är inte bara att prata, man ska ju lyssna också. Lyssna är ju någonting aktivt egentligen. Man kan ju höra, ja, men det är skillnaden. Höra kan man göra, men lyssna är någonting mer aktivt. Där man tar del och där man responderar på något sätt. Där det blir ett liksom dynamisk utbyte. Så att här, alltså utbytet också, i principerna då, beskrivningen av givande och tagande. Ja, i det här fallet har jag satt make och maka då, men en man och en kvinna. Så ni ser att de är ju på samma nivå. Ja, eller hur? De är på samma nivå. Så det ska vara ett ömsesidigt utbyte. Ja. Det är ju inte så att en är den som alltid talar och alltid är den som tar initiativet. Utan det ska ju vara liksom ett utbyte där båda liksom bidrar och deltar. Och man byter positioner på det sättet, kan man säga. Ett samspel, skulle jag säga, mellan två jämbördiga individer som tar ett gemensamt ansvar för relationen. Det är ju idealet. Det är dit man vill komma egentligen. Och när det inte blir så, då har vi ju någon form av brist på kommunikation som skapar problem. Så att om vi tänker på det här, ja, det är ju fantastiskt liksom. Män och kvinnor, det är ju underbart på något sätt. Det är underbart, men det är också väldigt allvarligt. Ja, det är inte bara fantastiskt och skönt alla gånger, det är också väldigt allvarligt. Och därför måste man ta det på allvar. Därför måste man anstränga sig i en sån här relation. Så vi kan ju fundera över det om vi börjar med och bara att det som kan hindra oss från att tala. Ja, är det lätt att prata? Är det lätt att prata i en relation? Vad säger ni? Ja, för vissa människor kanske det är ganska lätt, men för andra kanske det är svårt. Och jag tänkte bara ta upp några. Det finns massor av orsaker till att vi kanske har svårt att prata. Det första känner jag igen, rädsla, skuld och skam. Det kommer från syndafallet. Det är liksom från början. Va? Direkt. Det som vi har ärvt och som finns där på något sätt. Sen kan man ju ha massa olika skäl till att det är svårt att prata. Jag vet inte var jag ska börja. Det är nog inte viktigt för honom eller för henne. Jag vill inte störa husfriden. Vad tror ni om det? Jag vill inte skapa konflikt. Jag undviker. Jag blir tyst. Jag vill inte oroa. Och så vidare. Det finns massor av skäl till att vi så att säga förblir tysta och inte pratar. Trots att det är viktigt. Och sen gå vidare då till att lyssna. Då sa jag det här att lyssna är inte detsamma som att höra. Lyssna betyder liksom att man agerar på något sätt. Att man svarar. Att det finns liksom en aktion på något sätt också. Man är mer deltagande. Inte bara passivt liksom ta emot, utan försöka att svara.
Och just när det gäller att lyssna tror jag, det tror jag liksom, det blir ännu mer tydligt. Hur svårt det kan vara. Och det är anledningen. Varför kommer vi inte ihåg? Vi pratade om det i början. Varför kommer vi inte ihåg mer? Va? Därför att ofta är det väldigt svårt att koncentrera sig och lyssna hela tiden. Och det finns ett antal, i det här då man tar upp ett antal filter som så här gör att det är svårt. Va? Och då ett är det här då. Alltså även om man sitter så här och lyssnar då, alltså börjar man att tänka på någonting annat. Ja, det kan ju vara så här, låt säga att en skolelev till exempel går och sätter sig, han går till skolan då som man ska göra, men sen hemma har han en massa problem. Ja? Kanske pappa är alkoholist eller det är konflikter liksom på olika sätt. Och så när man sätter sig där i skolan, då tänker man liksom någonstans, man är där men man är inte där. Va? Utan i huvudet finns någonting annat. Va? Så man sitter där och lyssnar men man lyssnar egentligen inte. Va? Det bara försvinner. Så det här är ju väldigt vanligt att man börjar spacea ut. Vad finns det mer som kan störa kommunikationen? Ja, det kan ju vara till exempel ens attityd inför olika saker då. Ja, till exempel politik till exempel. Ja. Alltså kommer någon och säger, ja men Löfven, alltså politik, alltså det är ju värdelöst. Jag orkar liksom inte, va. Jag orkar inte, va. Och Löfven, alltså nej. Då stänger man ju av bara. Ja. Så att det är liksom en annan situation, va? Att man har, och jag skulle säga liksom att ja, man har ju många gånger man har ju massa fördomar till exempel, ja, om saker och ting. Och då, om det tas upp då, just det som jag har någon speciell fördom, då orkar man liksom inte. Jag vet redan liksom vad de kommer att säga i alla fall. Då stänger man också av. Eller om man tänker på omgivningen då. Det gör ju också att det kan vara svårt om man börjar prata liksom när man är i vardagsrummet och någon. Jaha. Eller tv. Eller andra saker som finns runt omkring som stör också. Det är ju väldigt svårt liksom att verkligen kunna fokusera då och ta in det som sägs. Och generellt skulle jag också säga att göra flera saker samtidigt. Va? Det är ju inte lätt. Va? Och jag vet med min fru liksom, vi brukar säga så här liksom att jag brukar liksom säga så här, ja, kan du lyssna nu? Alltså, och hon kanske säger till mig också. Va? Alltså, för annars så har man sin fokus någon annanstans, då går det inte. Så det är ju liksom en bra sån här regel då, att om man vill ha något viktigt att säga så säga, har du tid, kan du lyssna nu? Ja, okej. Då är det större chans liksom att budskapet går fram. Ja, och sen kanske intresse då, om det är något brist på intresse liksom, om man tar upp något tema som man inte är intresserad av, alltså då väntar man bara på att det ska ta slut liksom, så att det ska inte sluta snart. Där är jag inte intresserad av i alla fall. Så det finns liksom massa filter som gör att det är inte så lätt faktiskt att lyssna verkligen och därmed också större chans att komma ihåg och ta med sig liksom ett budskap och kanske ha en konstruktiv kommunikation, samtal där man kommer vidare. Ja, sen ytterligare då ytterligare då så är det så, vi pratade om det här tidigare också då, att som individ så skapar man ju vissa vanor och sådär,
man har ju med sig saker. Vi pratade tidigare om det här, hur man påverkas av sin uppväxt och så. Och det är ju bara så att man har vissa mönster i sitt liv och saker man gör på ett visst sätt. Och det där kan ju också spela in om man får, ska säga, dåliga vanor. Och det är bara några exempel på det här som kan göra att det är svårt att föra någon vettig dialog eller kommunikation då. När någon kommer och pratar till dig och så här, och då säger du så här, ja men det är lugnt, du behöver inte oroa dig för det liksom. Du behöver inte oroa dig. Och det är ju liksom ett sätt att bara lägga locket på ungefär. Ta det lugnt bara liksom. Det ordnar sig säkert. Och det kanske inte är så. Ofta liksom, det man säger också är att ge råd till exempel. Att man vill ge råd om saker och ting. Men ofta, de människor som pratar vill inte ha råd. De vill bara prata. De vill bara lätta sitt hjärta. De vill bara säga någonting. Så i det fallet är det oftast bättre att lyssna. Och det här är svårt, va? För att ofta vill man lägga sig i, va? Och komma med en massa åsikter, va? Intellektualisera till exempel. Och jag tror det värsta är liksom att avbryta då. För att då lägger man sig i, va? Och man lyssnar inte färdigt, va? Och det här tror jag det är också lite grann om man tar olika kulturer då. Vi i vår kultur, vi har väl lärt oss liksom att man ska vara artig. Så man ska låta folk tala till punkt. I think England also, I guess, Tim, that you are taught actually that people should be able to finish their sentence before you say something. That's normal, ja. Men då kan man ju bara liksom säga, när vi bodde i Argentina till exempel, då kommer jag ihåg liksom en av de första upplevelserna jag hade där. Det var ju att vi besökte någon av Lilianas släktingar där och någon middag. Och alla pratar ju mun på varandra hela tiden, va? Så att om man inte sa någonting, då fick man ju aldrig någonting sagt. Så det är liksom helt omöjligt alltså. Och jag menar, och det finns ju lite grann även när man tittar på sådana här tv-program eller debattprogram. Alltså. Det finns ju även i Sverige att folk har ju svårt liksom att låta den andra tala till punkt. Va? Man lägger sig i, va? Och det kommer jag ihåg, det var ju ännu värre där i Argentina när man lyssnar. Och jag som kämpar med språket också, jag anstränger mig ju verkligen liksom att försöka förstå vad de sa. Va? Och så pratar de i mun på varandra. Alltså då blir det ju, liksom, man blir ju galen. Liksom. Vad gör de? Liksom? Det är så, vad säger jag, respektlöst på något sätt. Det går ju inte att följa vad de säger. Så att det här med att avbryta tror jag är liksom en av de värsta sakerna. Och det tror jag faktiskt, det hindrar liksom att man verkligen lyssnar verkligen. Utan man är mer så upptagen av att säga vad jag själv ska säga. Ja. Så det kan ju vara en bra hemläxa att gå hem och fundera över det här. Har jag dåliga vanor när det gäller lyssnande? Har jag det? Kan jag ändra på det? Kan jag anstränga mig lite grann för att bli en bättre lyssnare egentligen? Och då en stor del av det här materialet är hämtat från den här Marriage Course då, som de har gjort i London då, som vi har använt en del. Och det är ju då speciellt designat för äktenskap då. Så att det är klart att det är inte så lätt i en andakt precis att kunna ut och köra de här övningarna de gör. Men lite grann är ju det här att försöka hitta då några sätt liksom, där man kan lyssna bättre, till exempel lyssna mer effektivt. Och då bara ta några av de här. Ja, alltså när man mellan två personer i fall pratar då, alltså man försöker att vara uppmärksam och inte avbryta. Låt den andra personen prata, låt den säga vad den ska säga.
Och det gör man också där i liksom att man tänker på den andra personen. Va? Man så att säga, sätter sig i den andra personens situation. Inte bara tänka utifrån mig själv, utan tänka var befinner sig den här personen nu? Varför och hur vill den här uttrycka det här? Så ge ett utrymme för det. Och sen kan man ju då, när de uttrycker olika saker, säga, jag är orolig eller jag är rädd eller jag har så vidare, då kan man ju bekräfta det. Men inte berätta min egen historia, utan liksom bekräfta då, så att de känner att jag är med här, jag lyssnar på vad du säger. Och nästa steg skulle vara då att direkt liksom, för att göra det ännu tydligare då, så säger man, vad är det viktigaste du vill säga nu då? Ja. Eller man till och med förklarar det, alltså, jag förstår att du etc. Så att man uttrycker verkligen, så att den personen kan känna igen, jaha. Så att det blir ett utbyte, ett aktivt lyssnande. Och sen hjälpa till då, så att de kan gå igenom det här. Men inte komma med massa råd och lösningar, utan mer ge ett utrymme så att den andra personen kan beskriva det här och stötta. Och så att det blir liksom en naturlig dialog. Och det här kräver ju då just det här, jag skulle säga, just att verkligen lyssna. Va? Att inte snacka själv, utan att försöka att inte gå in och bryta av, utan lyssna verkligen. Aktivt lyssna. Nu har vi liksom inte riktigt läge här för att göra de här övningarna, men det är ju liksom, det finns ju sånt material som man kan jobba med det här. Och jag tror för många är det här väldigt bra. För många som har svårt att kommunicera, bara att man lär sig att kommunicera bättre och prata med varandra och uttrycka mer, kan rädda ett äktenskap. Det låter liksom mirakulöst kanske, men jag tror inte att det är mer mirakulöst än så faktiskt. Så jag tänkte vi ska ha en kort diskussion på slutet bara. Så i princip ska vi komma till avslutningen här, och då skulle jag bara sammanfatta det här och säga, väldigt kort sammanfattning. Det finns ett budskap, det finns någon som talar och någon som lyssnar, och det finns liksom ett utbyte med de här två, ett aktivt utbyte på jämbördig nivå. Va? Och talaren behöver hela tiden tänka på lyssnarens situation. Och lika väl så behöver lyssnaren tänka på talarens situation, så att man förstår varandra, att man kan sätta sig in i varandras situation. Inte så att det är en envägskommunikation bara, så det går den vägen, utan att man försöker att sätta sig in i det hela. Och då tänkte jag att vi bara kunde göra så. Vi kan väl avsluta här då med sång, och sen har vi en kort diskussion innan fikat. Och då tänkte jag ge exempel på situationer eller tillfällen där du har haft svårt att tala eller svårt att lyssna. Får ni tänka lite. Ni kanske aldrig haft det. Eller ge exempel på situationer där du upplevt en bra kommunikation. Så ni kan välja själva. Men jag tänkte att på det sättet åtminstone så kan man liksom försöka och säger man åtminstone känna på det här temat lite. Eftersom det är faktiskt väldigt, väldigt avgörande. Det är svårt att tänka sig liksom att man skulle leva i en relation utan att kommunicera. Faktiskt. I längden. Förr, som jag sa, då var det ju så. Då hade man inte så mycket att välja på. Va? Av många skäl, men framförallt kanske av ekonomiska skäl. Man kunde inte klara sig själv.
Och det tror jag är väldigt vanligt. Att man helt enkelt, ja, om någon till exempel, en partner dog till exempel, ja då fick man ju hitta någon annan, för att hur skulle man klara sig själv? Det gick ju inte. Och då gällde det att hålla ihop oavsett liksom. Idag är det en annan situation. Och ja, kommunikation därför, och utbildning i kommunikation är, skulle jag säga, enormt viktig. Och den borde finnas på skolschemat. Egentligen. Okej, tack så mycket.